Hej! Idag ska jag filma. Okej, vi tar bort det där. Hej! Vänta, ser ni mig? Eller är det åt fel håll? Hallå? Vänta, jag återkommer snart. Hej och välkomna till en ny video. Idag är det ink. Jag filmade igår. Det var lite kaosigt. Oj, förlåt. Det var lite kaosigt. Och nu ska vi ta och testa lite poppitar. För att det blev lite kaosigt igår och så. Så vi börjar nu. Hej då. Hej! Detta var min mamma och sjung. Jättebra. Njut. Så här är min style idag. Förut, igår lagade jag typ 4:15. Men nu tänkte jag att jag tänkte titta lite i min garderob. Ni ser mig här. Jag går och tittar om mamma har något. Eller ska jag ha dem här? Tycker ni att de är snygga? Nej. Vilka shorts passar? Vänta. Här. Ja, det tar typ en sekund. Hallå. Hallå. Hej. Tjena mors. Vad vill jag så för? Jag säger inte hej då. Jag säger... Jag vet inte vad jag säger. Det är när det är här. Okej. Är ni på det? Ja. Tryck tumme upp eller tumme ner. Tryck tumme upp ifall ni gillar videon. Eller tryck tumme ner ifall ni inte gillar videon. Och ni kan också skriva något. Så hej då! Okej, nu kör vi. Alla vänner, titta ni nu. Ja. 1, 2, 3. Sunlight fell, it reminded me that life can be so gracious sometimes. And I felt like everything around me was connected somehow. Ocean as it breaks on the shore, and I think about all the things that I am grateful for. And they say, hold on to the ones you love, keep them close to you. And they say, hold on to this time we have, and let the light shine through. Sometimes I get a little bit emotional when I see love unfold. Two hearts bound by reflections of the memories they'll forever hold. And they say, hold on to the ones you love, keep them close to you. They say, hold on.
They say, hold on to the ones you love. Keep them close to you. And they say, hold on to this time we have. And let the light shine through. Jag tänker väl cancern ska göra så jag dör. Hur ofta tänker du på det? Ganska många gånger. Ganska... Eller jag gjorde det när jag låg på inlagd på sjukhuset. Jag tror att man kommer upp i himlen. Och så är allt vitt och man kan inte bli sjuk eller död där. Så man kommer upp i himlen och kanske väntar på sina föräldrar. Eller föräldrarna väntar på barnen. Vi ska vänta på min mamma. Vi ska vänta på varandra på platsen och åka till Australien. Jag känner mig inte rädd nu när jag mamma har pratat om det. För att om man pratar om det och säger hur man tror ska hända, då kanske det händer på riktigt när man dör. Jag sa att jag gett upp för att det var så tuffast då och jag orkade inte mer. Jag tänkte jag ger upp, jag låter det här vara. Jag låter allt hända mig. Och jag bara gett upp. Då, en liten stund, men sen gett jag tillbaka. Jag älskar dig, Edwin. Du försöker ett hjärta. Ja. En vacker blomma som aldrig mer får blomma.